Nu ska jag visa hur man lagar ett nedslagsmärke. Det är många ute på banan som slarvar och gör det här felaktigt och istället trycker ner grinlagen och bänder upp så här. Det som risken med det då är att man tar sanden istället för gräset och lagar. Och därför är det viktigt att man istället sätter ner grinlagaren, trycker in gräset mot mitten. Detta kan man göra från flera olika håll för att få det riktigt lagat och bra. Efter man har gjort det här från fyra olika håll ungefär så trycker man till med sin putter som man har med sig för att få det riktigt lagat. Ser man att det inte är riktigt lagat, då kan man göra det igen, men det är viktigt att man gör det från utsidan och trycker den inåt snarare än tvärtom då. Och så trycker man till lite igen. Lagar man ett nedslagsmärke direkt så läker det ungefär inom 2 timmar. Väntar man däremot mer än 2 timmar så tar det mer än 14 dagar innan nedslagsmärket är läkt igen. Och då kan det se ut ungefär så här. Så därför är det viktigt att vi tar hand om banan tillsammans och lagar nedslagsmärkena på ett korrekt sätt.